Jag har precis hittat det här i mina inställningar. Jag är trackad överallt. Därför funderar jag på att skaffa en sån här. Är det dags för en burner phone? Många funktioner som din smartphone har är ju till för att underlätta din vardag. Genom att samla in information om dina rörelser kan den automatiskt berätta hur du snabbast tar dig till jobbet och hem. Om du blir av med telefonen kan du hitta den och så kan du se vilka vänner du har i närheten. Men all den här platsinformationen kan också kartlägga ditt liv på ett nästan kusligt detaljerat sätt. Så vad ska den här informationen användas till? Kan någon annan komma åt den? Och vad gör de i så fall med den? Det här ska vi få experthjälp med att reda ut. Men först tycker jag att ni ska prenumerera på den här kanalen och gilla den här videon. Vilka olika tekniker används för att bestämma min position? Det finns egentligen tre olika sätt som du kan positioneras. Det ena är via GPS som är det absolut mest noggranna. Det andra, det är via den basstation som du är ansluten till med din mobiltelefon. Och det tredje som är minst noggrant av allt, det är din IP-adress. IP-adressen som din operatör tilldelar dig kan användas för att ge ett ungefärligt geografiskt område som du befinner dig i. När det gäller appar och vad de kan se för att använda i positioneringssammanhang så är det bara GPS-positionen och IP-adressen de kommer åt. De kan inte få ut informationen om vilken basstation du är ansluten till. Det kan bara till exempel SOS Alarm få eller din operatör få. Så om du är orolig för spåning när det kommer till appar, då är det antingen GPS-positionering som gäller, som ger en noggrannhet på bara några meter, eller IP-adresspositionering som i bästa fall ger en positionering på flera kilometer. Det handlar mer om vilken stad eller vilket landskap du befinner dig i än vilken del av staden du befinner dig i. Men vilka nackdelar finns då med positionering? Positioneringsdata kan också missbrukas ifall vi ger den till aktörer som vi inte vill att ska ha tillgång till den. Vi vill kanske inte att apputvecklare ska veta precis var vi befinner oss vid olika tidpunkter. Vi hade ett exempel nu tidigare i höstas där Dagens Nyheter rapporterade om att de kunde följa hur riksdagsledamöter rörde sig för att några av riksdagsledamöterna hade appar på sina mobiltelefoner som rapporterade deras position. Tanken var att de här apparna skulle rapportera positionen på ett anonymiserat sätt så att man inte skulle kunna lista ut vem som var vem. Men på grund av den stora mängden data så gick det ändå att lista ut vem som var vem och därigenom kunna följa hur våra riksdagsledamöter rörde sig. Ytterligare ett exempel som vi hade, det var när amerikanska militärbaser, eller en amerikansk militärbas, avslöjades på grund av en träningsapp. Precis så som jag nämnde tidigare, att man kan följa sin träningsrunda, så avslöjade det en militärbas. För mitt ute i öknen, där det inte borde finnas någon aktivitet, där var det plötsligt väldigt många som sprang löprundor, vilket syntes då i den datan som den här löpappen samlade in. Och det var ju för att de som jobbade på den här militärbasen, de sprang sina löprundor runt om den och bokstavligen ringade in den på en karta så att alla såg var den låg. Så om man inte tänker efter kring hur ens data kan användas och vem man ger sin positionsdata till, då kan det användas i situationer som man inte vill att det ska användas i. Så hur kan jag kontrollera att min position inte används i appar? Det du måste göra, det är att vid varenda gång du installerar en app fundera över om den ska få ha tillgång till din positionsdata. Ifrågasätt varenda gång en app frågar, kan jag få tillgång till din position? Och så klickar man ja eller nej. Kan jag få tillgång till din position för att jag ska kunna göra det här? Och så klickar du ja eller nej. Och ifall du inte vill att den appen ska ha någon information om var du befinner dig på meters noggrannhet, då ska du inte ge tillgång till den
positionsdatan. Men du kan däremot inte hindra att appen sparar din IP-adress. Om du låter din mobiltelefon ansluta till appens webbtjänst som ligger bakom och gör att appen fungerar, då kommer du också dela med dig av din IP-adress, vilket innebär att appen kan få reda på i vilket geografiskt område du befinner dig. Men det gör som sagt bara att de kan se i vilken stad eller vilket landskap du befinner dig, inte noggrannare än så. Så den typen av data kan inte användas för att avslöja militärbaser. Men säg att man då inte tycker om att känna sig spårad så här. Är det läge att skaffa en burner phone eller en gangstertelefon? Alltså en burner phone är egentligen bara en telefon som någon använder för att den inte ska kunna kopplas till honom eller henne som person. Det kan alltså vara en helt vanlig mobiltelefon, bara det att han eller hon inte har lagt in några identifieringsuppgifter i den och inte använder ett abonnemang som är skrivet på honom eller henne. Då gör det att den aggregerade datan som samlas in om den mobiltelefonen inte kan användas för att avslöja mer än mobilen i sig, inte vem mobilens ägare är. Sen finns det också väldigt simpla burner phones, alltså den typen av mobiltelefoner som vi använde i slutet av 90-talet, som inte har massa appar i sig och därför inte heller har möjlighet att rapportera om sin position och liknande. Det är inte någonting som jag skulle rekommendera var och varannan person att skaffa, för att det finns trots allt fördelar med att ha en smartphone idag. Det är därför alla har en smartphone idag, eller nästan alla har en smartphone idag. Så jag säger inte att man ska gå ut och skaffa sig en burner phone bara för att man vill kunna vara anonym. Och de gånger som någon skaffar en burner phone, då är det som sagt framförallt för att man inte ska kunna göra kopplingen mellan telefonen och personen, inte för att förhindra spårning av telefonen i sig. Som jag sa inledningsvis så finns det tre sätt som en telefon kan spåras, där det alternativet som själva apptillverkarna inte kan komma åt, alltså möjligheten att spåra via basstation. Den spårningsmöjligheten kommer alltid finnas för alla telefoner, för det går inte att ha en mobiltelefon ansluten till telefonnätet utan att operatören kan se vilken basstation som den är ansluten till. Men de kan däremot inte se vem det är som äger den mobiltelefonen ifall det abonnemanget inte är skrivet på någon person. Och hur fungerar det med flygplansläge? Kan mobilen ändå spåra mig? Nej, det går att spåra dig på den sista positionen som du befann dig. Det är någonting som går att ha kvar även om du har slagit på flygplansläge. Så om du befann dig till exempel mitt i Stockholm och slog på flygplansläget, så finns den positionsdatan kvar. Däremot så går det inte att se vart du rör dig därefter om du inte slår av flygplansläge igen. För då kommer positioneringen att aktiveras på nytt. Det enda undantaget från det här, det gäller ifall vi inte pratar om mobiltelefoner utan om datorer som är anslutna via en fast kabel. För att om de är anslutna via kabel, då kan de trots att de är i flygplansläge spåras på själva IP-adressen som de har blivit tilldelade. Så har du några tips då till en vardaglig användare vad gäller just positionering? Det du ska tänka på, det är egentligen bara att gå igenom rättigheterna för alla appar som du har. Kolla på vilka appar som har tillgång till din positionsdata. Det kan du göra i både iOS, alltså på iPhone, och i Android. Där kan du få en lista på, det här är apparna som har tillgång till din position. Ta bort möjligheten för apparna att positionera dig om du inte ser en nytta med att låta dem kunna positionera dig. GPS-navigator för bilen när du är ute och kör är ju inte speciellt användarduglig överhuvudtaget om den inte vet vilken position du har. Så där måste du ge din positionsdata. Men det kan finnas andra appar som inte har någon anledning att veta var du befinner dig. Ta då bort den rättigheten. Okej, så det verkar som att min mobil kan spåras oavsett om jag använder en burner phone eller en smartphone. Men det finns saker jag kan tänka på och såklart se till att begränsa i hur min platsinformation delas. Här är några tips. We'll be right back.
Om du vill veta mer om hur du stärker din integritet på nätet så finns länkar och tips på fler avsnitt här. Måste bara ta det här.